Välkommen till Skellefteå Stories. Ett personligt och nära samtal om hur platsen Skellefteå utvecklas och växer. Här får du träffa intressanta personer som på ett eller annat sätt är en del av allt som händer just nu. I det här avsnittet gästas vi av Peter Larsson, regeringens samordnare för samhällsomställningen i norra Sverige, och pratar om både utmaningar och möjligheter som omställningen ger. Välkommen Peter Larsson! Tack. Berätta lite grann om vem du är och vad du gör. Jag är formellt regeringens samordnare för den stora samhällsomställningen i norra Norrland och som följer av de stora industriinvesteringarna. Mm. Det uppdraget har jag haft sedan 16 december förra året. Men sen har jag fingrar i många andra syltburkar också. Så kanske gör att jag är kvalificerad för uppdraget, vem vet. Mm. Du har ju mött otroligt mycket människor längs den här vägen. Ja. Hur många möten har du haft? Jag har haft över 500 digitala möten, ingen kortare än 30 minuter, sedan årsskiftet. Mm. När du möter människor och lyssnar på de här historierna, om du skulle försöka sammanfatta det som du hör och lyssnar till. Det är en oerhörd vänlighet och det är en skön känsla om man är receptiv också för mina infallsvinklar. För att jag tror att många hade inledningsförväntning att jag skulle komma som regeringsföreträdare och så ta fram en trollstav och så liksom allt ordnat och så skulle penningflödena strömma och så vidare. Men så enkelt är det inte, utan här handlar det väldigt mycket om att se hur de olika nivåerna i samhället kan samarbeta. Mm. För Sverige är ett extremt decentraliserat land. Vi har 290 kommuner, 21 regioner, 250 olika myndigheter och så vidare. Och då kan man säga att det är faktiska situationen. Och när vi har såna här stora omställningar så gäller det att liksom få koll på det där och liksom få ihop så att den ena handen vet vad den andra gör. Och det är ju det som man normalt brukar kalla för stuprör och sådana saker. Så är det väl en utpräglad hängränna i allt det här. Och det är inte så att det liksom regeringen backar tillbaka, utan tvärtom, genom att peka ut mig så säger man att men det är viktigt med den här samordningen. Det här är oerhört strategiskt. Och vi kan väl komma in på lite grann resultat som faller ut under resans gång strax. Men precis. Är det någonting som förvånar dig? Som du inte hade förväntat dig när du började? Nej, egentligen inte faktiskt. Det följer den fas som jag tror att alla de här Norrlandskommunerna är inne i just nu. Jag menar, för Skellefteås del, jag beskriver det, det är ungefär som att man har fått en luftlandsättning, inte av ett litet kompani utan en hel bataljon och dessutom många andra också. Det har man ju inte varit beredd på. Hade någon ställt frågan för 6 år sedan så här, nu ska ni få en jättefabrik med massa annat också. Då har folk skrattat. Eller man hade sagt så här att nu ska övre Norrland i Sverige blir ledande i världen när det gäller klimatomställning och tar fram fossilfritt stål. Ja, drar du den om älgen? Mm. Så att det har gått väldigt fort. Men jag tycker ändå att man har tagit till sig på det här sättet. Ungefär som när en kommun blir utsatt för en nedläggning. Jag har ju varit med och följt flera riktigt stora nedläggningar. Saab i Trollhättan, Astra Zeneca, Södertälje, Findus i Bjuv, många andra sådana där. Och då är det en annan chock, kan man säga. Det här är en positiv chock, men båda kräver ju en mobilisering utav alla de som är involverade i det. Och det läge vi befinner oss i nu, jag brukar dela in det lite olika tidsperioder. Jag tror att de närmaste 3-5 åren så kommer det fortsatt att vara lite förvirring, för det kommer att grävas i gator och nya hus som ploppar upp i marken och nya restauranger som öppnar och nya grannar och allting sånt där. Och det jag predikar rätt mycket, det är för guds skull se till att det blir ett välkomnande klimat. Mm. Kommer det någon göteborgare hit så säger välkommen. Eller någon från något annat land eller någon som kommer som flyktinginvandrare och som har med sig fantastiska yrkeskunskaper. Mm. Wow, här kan du få ett jobb. Mm. Och där tror jag därför är det viktigt också att inte bara ha liksom relationen till företaget eller myndigheterna, utan också till det som vi kallar för civilsamhällets organisationer. Alltså allt från Röda Korset till fältbiologer och andra. Men föreningslivet, nu kommer det en massa nya människor. Men ni räknar med här i Skellefteå och liksom någonstans mellan 20 och 30 000 fler. Mm. Jättemycket. Ni kommer bli, som man säger, en ny stad på det sättet, men ta med sig
historien in i framtiden. Men det kan gå fel, så att man måste också vara beredd på konflikter av olika slag, att människor som är lite skeptiska och sådär. Men ta de frågorna på allvar och ventilera det då istället och säga så att detta är en stor möjlighet. Ja, men beskriver vi norra Sverige så tror ju folk i södra Sverige att det är jättehög arbetslöshet och att man är bidragsberoende och så vidare. Och det är fel. Det är radikalt fel. Här är lägsta arbetslösheten. Men det finns ju ett problem som är gemensamt för de flesta Norrbottenskommunerna och de flesta Västerbottenskommunerna, Umeå undantaget. Och det är ju befolkningens sammansättning. Man blir äldre, man stannar kvar, men de unga har flyttat. Och nu kan man säga, kan vi få en återflyttningsvåg med barnfamiljer eller sådana som är studenter och väljer att stanna kvar. Och då, det är därför det är så viktigt också att prata om attraktivitet. Mm. För attraktivitet är olika för människor. En del kommer vara jätteintresserade av att här i Skellefteå att man nyligen öppnade Sara kulturhus som är en liten fyrbåk för att man vill satsa på kulturen. Andra är intresserade av friluftsliv. Så att man måste se alla de olika aspekterna och tala lite olika språk för det, tror jag. Men framförallt tror jag man ska vara väldigt stolt över platsen man bor på. Och därmed också säga så här, men nu blir vi fler Skellefteåbor. Mm. Och välkomna in. Ja. Om du skulle beskriva lite kort, vi har ju då etableringen av Northvolts batterifabrik i Skellefteå och de här andra etableringarna som du jobbar med, vilka är det? Ja, det är ju det som är, det är ett pärlband kan man säga från nu då Skellefteå till Kiruna. Mm. Och de ligger i lite olika tidsepoker. Vi har ju väldigt när vi bara går 15 mil bort så har vi i Boden som blir då lokaliseringsort för H2 Green Steel som är ett helt nytt företag. Vi har inte byggt stålverk på 100 år, men då bygger man nytt. Man bygger från scratch som heter på jungfrulig mark, drar fram nya elledningar, se till att det blir en bra site. 1500 personer ungefär som kommer nyanställas där. Och det som är lite revolutionerande då, det är att man kommer producera stål som inte släpper ut klimatpåverkande gaser. Och det beror ju på att det finns gott om förnybar el i norra Sverige. Och det kommer det fortsätta att finnas, det är många som ställer den frågan också. Men det är klart att då är det Boden, men de har ju den fördelen om att Luleå ligger ganska nära, som redan har ett stålverk som sannolikt också kommer att ställa om. Och det kommer att komma nya verksamheter dit också. Och jag har ju sett, som är så pass gammal, förändringen av Luleå genom den uppbyggnad som Luleå Tekniska Universitet har haft. Och det är inte bara på den tekniska sidan utan det är inom andra också. De har gjort ett fantastiskt jobb, så att Luleå är en annan stad idag jämfört med tidigare. Sen har vi Gällivare som bryter malm och flyttar stad. Det är en helt ny stad som växer fram. Och det är klart att de kanske har ännu svårare utmaningar, för det är liksom någonstans mitt emellan och det är långt bort och det är ett annat klimat och så. Så att de har tuffare utmaningar, men det tror jag att man jobbar stenhårt också för att liksom skapa den attraktionskraften. Men där är ju då placeringen av Hybrid som är en samägt bolag mellan SSAB, LKAB och Vattenfall för att också ta fram vätgas till fossilfritt stål. Mm. Och går vi ännu längre västerut så kommer vi till Kiruna, som ju i mångt och mycket är en spännande stad. Den borde ju egentligen inte finnas om inte gruvan fanns. Men som ligger där tack vare gruvan. Och det man har sett nu då, det är att malmfyndigheterna är mycket större än vad man tidigare hade prospekterat. Så det innebär att både din och min och våra barns generation kommer att överleva innan malmen tar slut. Så då blir det ju intressant där att inte bara flytta stan som är rätt spektakulärt just nu, utan också bygga den nya staden också på jungfrulig mark. Och då måste vi hitta överenskommelser med renäringens intressen och sådana saker. Så att jag hoppas ju väldigt mycket att många av de processer vi lever med nu, att de ska leda också till ett ökat samförstånd. För vi har byggt upp mycket konfliktnivåer i samhället och vi har ju som medborgare alla ett ansvar till att medverka till att sänka konfliktnivåerna och kanske
fokusera mer på hur vi kan utveckla. Jag menar, om vi tittar globalt så har vi enorma utmaningar som vi måste ta hand om. Jag är, om man talar om det, så jag är ju på ett personligt plan väldigt glad för att jag var ju med när vi skapade den här internationella klimatpanelen IPCC för långt mer än 30 år sedan. Och det var ju en svensk som var ordförande, Bert Bolin, legendarisk professor i meteorologi. Jag lärde känna Bert väldigt väl och skrivit en lärobok tillsammans med honom. Men nu kan man säga att det tog lite mer än 30 år innan man lyssnade ordentligt. Och nu händer det saker och har liksom proppen gått ur. Och ja, då får vi rätta oss det. För när då näringslivets organisationer och företag agerar, då ska det gå fort. Och då måste samhällets organisationer hänga med. Mm. När vi ska bygga bostäder, eller planera vägar, eller bygga järnvägar, eller dra elkablar och sånt där. Och det är väl det som jag tror fortfarande är den riktigt stora utmaningen. Och det är inte så att man har gjort fel tidigare. Det är bara det att vi har kunnat ta det lite lugnare. Jag menar, har man inte expanderat så har man kunnat ha en planeringsgång och lägga till lite sådär. Mm. Men nu när det sticker iväg så här, ja, då prövas ju de offentliga institutionerna. För det du beskriver nu är ju någon typ av disruptiv händelse. Någonting som bryter historiken. Så att vi kan ju inte riktigt titta bakåt. Nej, för att lära oss hur, ja, men man ska alltid titta bakåt. Mm. För där vinner man ju alltid erfarenhet. Mm. Jag menar, hade du fått frågan idag, vad ska vi göra när vi får 10 000 nya arbetsplatser? Mm. Då hade dina svar sett helt annorlunda ut. Mm. Absolut, vi har vunnit erfarenheter. Så det ska man alltid ha respekt för. Man ska också dra lite erfarenhet och slutsatser. Har någon annan gjort något liknande? Nej. Så här. Eller är det någonting som pågår och så vidare? Så det ska man vara ödmjuk inför. Det här är ett disruptivt skede. Men jag tror att vi får till det. Och framförallt om vi inte begränsar oss till stålet, metallerna, batterierna. Utan ser att detta är en samhällsförändring. För de här stora etableringarna, de kommer ju dra till sig andra företag. Om vi nu pratar ett investerarperspektiv så är det ju superintressant att vara närvarande i Skellefteå eller i Boden av massa olika skäl. Mm. För det är ju som, du vill ju alltid gå till ställen där det är mycket folk och här är det mycket verksamhet. Så att investerare borde vara väldigt attraherade av att komma hit i ett tidigt skede. Men sen har du också annan expansion, för jag menar, kulturutbudet kommer att öka. Mm. Inte minst tack vare Sara Kulturhus kommer konserter. Och då kommer det andra, det kanske kommer sådana som vill skapa verksamhet som inte alls har med batterier att göra, men som tycker det är intressant. Och sen, sen blir det fler förskollärare och lärare och allt möjligt annat. Och det är därför jag ganska tidigt i mitt samordningsarbete sa så här, vi måste sätta en gripbar siffra på det här. Inte för att den är vetenskapligt bevisat, för det är ingen som kan göra. Mm. Men ser vi nu vad de stora företagen står för, alla de som kommer i dess kölvatten, i kommunerna och sen ICA-handlarna och konstnärer och annat sånt där. Så här, ja, men räkna med 100 000 fler medborgare i norra Sverige. Och då har vi brutit det också. För vad är det som har varit utmaningen i norra Sverige? Ja, det är ju stagnationen och befolkningskurvan. Mm. Det är inte så att det är fel att bli äldre, för det blir vi. Mm. Jag menar, det är helt naturligt. Mm. Men vi måste ha en hyggligt blandad sammansättning för skatteintäkter eller för att det ska finnas omsorgspersonal och sådana saker. Så att jag säger det, tack för klimatomställningen. Mm. Den är en del av räddningen av norra Sverige. För vi har ju en brist på unga, kan man säga. Det är det som gör att det här är en väldigt viktig omställning också. Mm. Vad ser du för... ja, men vi har pratat ganska mycket bostäder. Hur ska vi kunna, hur ska vi hitta bostäder för de som flyttar in? Vad ser du för möjligheter här? Kan man samarbeta? Kan man hitta nya sätt att jobba? Ja, men det är väl ingen tvekan om vi bara pratar om Skellefteå. Hur man har rivstartat i att bygga fler bostäder. Och hur man idag blir allt bättre på att också rikta in det till olika kategorier. En del vill bo liksom i stan. Andra vill uppleva, som jag själv, långt ut, så att man kan, jag brukar säga att det är underbart att gå ut och borsta tänderna sent på en kväll och titta på stjärnhimlen. Mm. Det är livskvalitet för mig. Jag skulle inte vilja bo i stan längre, jag har bott tillräckligt mycket i stan. Så att vi måste liksom se olika typer av behov. Så att visst, det känns att det är på gång. Det kommer vara lite bristsituationer nu och vi kommer att ha
tillfälliga bostäder för att företagen expanderar nu. Det händer nu. Men om vi tittar liksom 5 år i tiden, fem år fram i tiden, så tror jag att det kommer att stabilisera sig ganska rejält. Mm. Och då är vi vana vid att den fortsatta expansionen, för jag tror inte att den kommer att avta efter att Northvolt har slagit upp sina portar. Mm. Utan det kanske kommer andra mindre etableringar som tycker att det är intressant att vara på plats här. Mm. Inte minst för att vi kommer få en ny arbetsmarknad där en del säger att nej, men nu har jag några års erfarenhet på Northvolt, nu vill jag göra någonting annat. Mm. Och så kommer någon annan som säger att ja, men jag ska testa det här med Northvolt och jobba där som operatör eller som ingenjör eller någonting annat. Så att det här kommer vara, det kommer bli en mycket mer naturlig arbetsmarknad på det sättet. Och det, den dynamiken ska man faktiskt bejaka och till och med understödja. I alla mina andra jobb så har jag försökt stimulera till mer av yrkesväxling mellan offentligt och privat. Och så där. För man ska inte underskatta det där att man tar med sig olika erfarenheter. Mm. När man kommer som ny till en arbetsplats med andra erfarenheter så sätter man igång så intressanta processer. Mm. Och det där tycker jag vi har, det har vi underskattat. I liksom det. Men så att, ja, Skellefteå kommer snart att bli en normalstor svensk stad. Mm. Grattis! Ja, men det känns väldigt bra. Ja. Hur kompetens kommer vara avgörande, tillgång till kompetens. Ja, det är människor som är kompetens. Ja, precis. Jag gillar att kalla det för människor så att man inte tror att det är en sån här handelsvara som man kan gå in och köpa i något storköp. Mm. Utan det är ju människor som bär med sig någon typ av erfarenhet. Men som kanske för ett nytt jobb måste gå igenom en vidareutbildning. Som kan vara på avancerad nivå eller som kan vara på yrkesnivå. Mm. Och där ska vi väl snart komma igång med alla den typen av verksamheter så att det funkar. Men utmaningen är ju fortfarande, och vi är ju precis i det skedet just nu. Och du hör att jag säger vi för jag är så integrerad med det här. Men att kommer det komma tillräckligt med folk? Och den... Där finns en sån här osäkerhet hela tiden. Men jag tror att alla jag möter, de är övertygade om att när man väl har fått upp ögonen för dels de nya jobben, dels de nya kvaliteterna som man kanske inte har sett tidigare, ja, då kanske man väljer att flytta på sig. Men det som behöver göras, det är ju en mycket mer aktiv rekryteringsprocess. Mm. Alltså att skapa möjligheterna för enskilda människor, både i Sverige men också i andra länder. Mm. Och där vi också måste se de möjligheter som finns för människor idag som har varit länge borta från arbetsmarknaden. Mm. Men då lägga ner kanske lite extra resurser för att man kommer in igen. Och då är det bra för hela den svenska ekonomin. Mm. Och hur kan vi samarbeta? Kan vi hitta nya lösningar? Du pratade från början om de här stuprören. Vi måste hitta hängrännan. Ja. Ja, det tycker jag delvis ni gjorde ganska tidigt i Skellefteå när man fick liksom där och bilda omvandlingskontoret. Mm. Och bara det här att jobba mellan regionen och kommunen har ju varit oerhört viktigt. Men också nära företagen. Etableringen för länge sedan av Arctic Center for Energy är också ett exempel på att våra lärosäten ska finnas närvarande. Mm. Luleå Tekniska Universitet, Umeå Universitet. Men jag tror att vi är nog bara början på vad som är de olika win-win-samarbeten som är på väg att växa fram. För där tror jag man ska bejaka den kreativitet som uppstår i förändringsprocesser. Mm. Där ingenting exakt går att förutse, men man ska ha klar för sig färdriktningen. Mm. Alltså det blir fler bostäder, det kommer bli fler arbetsplatser, det kommer bli mer av kultur. Mm. Och bara när du pekar ut den riktningen och du kommunicerar den med omvärlden, då är det fler som kommer att säga, aha, ja just det, det där. Och sen naturligtvis förebilder. Jag brukar ju i mina föredrag så här, att platschefen på Northvolt kommer från Lund. Mm. Den nya skolchefen kommer från Malmö. Det är två mycket, mycket strategiska personer som har valt att flytta och bosätta sig här. Det finns ingen garanti för evigt, men det finns ju inte för någon. Men jag tycker det är två bra illustrationer till detta. Och den här omställningen mitt i livet som du nämner, universiteten är viktiga, men vi har ju också andra typer av utbildningar. Mm. Hur kan vi snabbt hitta nya utbildningar anpassade efter de här behoven? Alltså är det någonting som vi är bra på i Sverige, då är det att göra de här snabba anpassningarna när det är lagom nivåer. Den tuffa uppgiften nu, det är alla som ska till
de närmaste tre åren. Men sen när vi kommer in i ett fortvarighetstillstånd, då kommer vi, tror jag, ha byggt upp en, kallar det för en utbildningsapparat, eller snarare ett förhållningssätt, att det är intressant att lägga till utbildning. Den är ju lite generell i Sverige, för att vi har ju äntligen accepterat det där att det räcker inte med en utbildning och sen är det klart i livet, utan man måste på många olika sätt lägga till hela tiden. Och där har ju, nu har det blivit verklighet, kan man säga. Inte minst genom de överenskommelser och som regeringen då konfirmerade i den senaste budgeten. Att du ska som individ kunna få ett studiestöd för att kunna gå vidare med någon typ av utbildning. Mm. Antingen för att du vill söka om helt eller för att det är intressant att vidareutvecklas i det jobb som du redan har. Mm. Så det tog, jag har ju jobbat länge med de här massa systemfrågorna kring utbildning. Men jag kan säga att nu gick väl ändå proppen ur. Mm. Och nu kan man säga, nu håller det också på att bli var mans medvetande. Inte tillräcklig omfattning. Mm. Jag skulle säga att de som kanske står lite grann i prio, det är de som har varit länge. Jag säger inte för länge, för det är en värderingsfråga. Men om man har varit länge i en verksamhet, då avtar ju ens anställningsbarhet med åren. Mm. Skulle det hända någonting, att företaget läggs ner eller verksamheten upphör, ja, då är man lite illa ute. Men har du bytt jobb eller lagt ur utbildning, då är du mycket mer anställningsbar i framtiden. Så att fler individer borde nog se om sitt eget hus. Mm. Ungefär som man målar om hemma eller möblerar om annat sånt där, så ska man nog möblera om i sitt eget huvud också. Mm. Vi som representerar kommunerna har ju jobbat mycket med den här frågan och har stort ansvar i de här etableringarna också. Vad ser du att Sverige som nation, regeringen, vad kan man från nationellt håll bidra med för att vi ska lyckas i omställningen? Ja, flera. Det har ju kommit och det kommer att komma olika typer av satsningar. Inte minst för att man nu, om man kallar det för i södra Sverige och i Stockholm, börjar bli medvetna om vad det är som händer. Att de här gamla befolkningssiffrorna som visades tidigare för norra Sverige, de stämmer inte. Utan det här är en kraftig ökning. Mm. Ja, då kommer det nu att bli mer av satsningar på trafikinfrastrukturen. Mm. Oavsett om det handlar om Norrbotniabanan, E4-an. Jag menar, det är bara Stockholm och Skellefteå egentligen som har trafik rakt genom stan fortfarande. Det behövs en förbifart. Den kommer att komma. Belastningen på lite olika såna här vägsträckor. Sen har vi Malmbanan och sådana saker. Så det kommer att krävas ordentliga satsningar. Vi har ju sett nu att utbyggnaden av kraftnätet, det kommer att bli rena rama explosionen i det. Man pratar nu om halverade utbyggnadstider. Mm. Och jag tror att man måste kanske halvera halveringen också i vissa fall. Eftersom det här går så snabbt. Vi kommer se mer av utbyggnad av energikällor också. Mm. Och där kommer det. Bostäderna, vi har ju inte, alltså, man får gå väldigt många decennier tillbaka när vi hade bostadspolitik som handlade om finansiering. Mm. Men i senaste budgetpropositionen så tog ju regeringen fram rätt många miljoner till just norra Sverige när det gäller nya bostäder, socialt anpassade, eller inte anpassade ska jag inte säga, men bygga nya kvalitativa boendemiljöer. Mm. Och det här kan vi då anamma många olika saker. Och vad jag tror det är att vid 2030 kommer att kunna ha en mycket spännande bostadsutställning från Skellefteå till Kiruna, där vi visar framtidens boende. Jobben också som är då knutna till klimatomställningen, där man har då plockat fram resurser för att stödja de människor som har kapacitet och vilja att ta jobb i de nya verksamheterna, oavsett om det är stålet, batterierna. Och det kommer säkert att komma ännu fler verksamheter framöver. Jag garanterar det. Kommer vi se nya universitet? Kommer vi se nya utbildningsformer? Nej, det tror jag inte. Alltså, vissa saker ska man bygga vidare på. Mm. Snarare tror jag att närvaron från både Luleå Tekniska Universitet och Umeå Universitet, den kommer bli större i Skellefteå. Och det är faktiskt så intressant att vara här när det händer saker.
Men tiden är förbi när vi bildar nya lärosäten i Sverige, säger jag som själv är ordförande i Göteborgs universitet, så jag vet vad jag talar om. Men vi ska stärka de som finns så att de bedriver internationellt väldigt bra forskning, men också kan göra det i en miljö som är väldigt väl förankrad. Och då kan man ju säga att Skellefteå är särskilt väl anpassat för detta. Mm. Så att jag tror att vi kommer se en ökning på det sättet. Mm. Vad tror du är de viktigaste insatserna just nu? Vad behöver komma till stånd snabbt? Ja, det är utbildning och bostäder. Mm. Och se till att man kommer över de här lite nybyggarandan. Mm. Och då är det klart att vi kommer att se de här temporära bostäderna. Mm. Men då tror jag att man ska tänka, som medborgare, ska man tänka bort dem så här. De är tillfälligt här. Mm. För att vi behövde få allt det där andra på plats. Istället kommer vi se en ny stad växa fram där vi tätar till gamla tomter där man har haft öppna ytor, eller vi kanske bygger någon ny stadsdel eller vad det nu kan vara för någonting. Men precis som vid alla andra omställningar så måste man säga, okej, på kort sikt lite mera besvär, lite fler gator avstängda. Kanske när man bygger Norrbotniabanan att man får köra lite omvägar och sådär. Men jag som då är Stockholmsboende sedan mer än 30 år tillbaka, det är ju liksom, det är vardagen. Jaha, var det den här vägen som var avstängd idag? Okej, jag får köra någon annanstans. Oj då, nu ska jag sitta 40 minuter i kö och så vidare. Det är inte så att jag, det är inget önskescenario, men jag tror att även i det lilla perspektivet så ska man säga, och vara tydlig med att nybyggnation och annat sånt här, det kommer kräva en massa olika saker. Var tydlig med det, men säga så här, här har vi saker som är övergående och istället kommer jag att snart se det här nya. Du nämnde etableringar av de här kanske mest uppenbara, bostäder och sådär. Mm. Vad ser du mer kommer i kölvattnet av det här? Vad finns det fler för utrymme för investeringar och etableringar av de aktörer som kommer? Ja, alltså, dels är det ju alltid de som är lite närliggande det där. Men sen tror jag att det finns sådana företag som vi idag kanske inte ens sätter namnet på. Mm. Men som tycker det är intressant att vara i en het region. Det kan handla om tillverkning. Mm. Det kan handla om vidareförädling av olika saker. Eller att lokaliseringsfaktorn är god tillgång till energi. Men sen ska man inte underskatta heller hela tjänstenäringen. Och då tänker jag inte bara på konsulter utan sådana som står för service av olika slag eller att man tillhandahåller utbildning. Mm. Jag brinner särskilt för kulturinstitutioner av olika slag. För det är väldigt berikande när man har en mångfald av saker. Mm. Så därför är det ju särskilt intressant tycker jag att liksom Sara finns här nu. För det är liksom en fyrbåk. Men det kommer att vara så många andra saker också. Design, kultur, formgivning och hitta den här känslan av att liksom, ja, alla ska finnas på plats på något sätt. Handel och restaurang. Så... Absolut. Mm. När jag satt på torget igår så är det klart att här kan man nog visionera en hel del. Mm. Hur det skulle kunna omvandlas till en oerhört intressant plats. Som en pendang till Sara Kulturhus. Mm. Året runt, why not? Mm. Alltså, här finns det personer som är betydligt mer kreativa än jag som säkert kan sätta tänderna i sånt. Va? Och det är det som uppstår när förändringens vindar blåser. Mm. Det är då som många känner, nej, men jag också. Kan jag bidra på något sätt eller var finns jag? Jag har en söt historia om detta för några år sedan jag var här av andra skäl. Och så råkade jag bara på när jag var i Norsjö. De här som tillverkar vin genom blåbär. Mm. Att överhuvudtaget våga tänka den tanken. Och det har ju blivit inte bara en succé på de finsmakande restaurangerna. Utan också en exportsuccé. Och det sätter ju liksom Sverige på kartan på det här sättet. Jag vet att de berättade när de fick en fråga från några italienska vinodlare. Hur stora är era arealer? Ja, 2 million acres. Mm. Och då liksom... Jättehärliga framtidsvisioner. Vi hoppas verkligen att vi får se dig på torget i framtiden också med blåbärsvinet eller med andra typer av restauranger. Så tack ska du ha, Peter Larsson. Tack så mycket.